Avståndsformeln och mittpunktsformeln är återigen formler som finns på formelbladet, så håll koll där. Det här brukar kallas för koordinatgeometri ibland också. Så vi ska hålla till i koordinatsystem och mäta lite avstånd och så. Så vi kollar på avståndsformeln först. Och den ser ut så här att d, det vill säga avståndet, distance, är lika med roten ur x2 minus x1 plus y2 minus y1. Det vill säga om man har två stycken punkter. Till exempel så här att vi har x1, y1 som är två siffror. Och så har vi en punkt till där vi har x2, y2. Då ska man ta dem minus varann och ska man ta upphöjt till 2 plus y-koordinaterna minus varann och upphöjt till 2. Då får man hur man räknar ut avståndet mellan två punkter. Men man kan även rita upp det. Och ibland är det uppritat. Till exempel här har vi punkt A och B. Så vi kan ju kolla vad de har för koordinater för det första. A den har ju minus 1, 2, 3, 4, minus 5. 0. Och B har x-koordinaten 4 och y-koordinaten 3. Är det uppritat då kan man ju faktiskt tänka sig att vi skapar en rätvinklig triangel också. Att vi gör så här, att vi drar rakt ner här. Och så drar vi efter x-axeln här nere. Och så drar vi en diagonal mellan punkterna. Då har vi fått en rätvinklig triangel här. Och har vi det, då kan vi faktiskt räkna Pythagoras sats också. På det här. Det vill säga, höjden på den här är alltså 3. Bredden, då kan vi räkna ut det. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Och vi kallar den där för D-avståndet. Då kan vi räkna Pythagoras här att 3 upphöjt till 2 plus 9 upphöjt till 2. Är lika med d upphöjt till 2. Så då får vi att 9 plus 81 är lika med d upphöjt till 2. Alltså 90 är lika med d upphöjt till 2. Och så tar man roten ur 90. Så det betyder att d är roten ur 90. Och det är ungefär, och då måste vi slå det. Ungefär 9,5. Avståndet mellan punkterna är ungefär 9,5. Så det är en metod med Pythagoras uppritat. Alternativet är ju att använda avståndsformeln. Det vill säga, d är lika med roten ur. Och då ska man ta x-koordinaterna minus varann. Så x-koordinaten här är ju 4. Minus. Och x-koordinaten på A, den är ju minus 5. Så 4 minus minus 5, upphöjt till 2, plus y-koordinaterna, jag har 3 där, minus och 0 där, upphöjt till 2. Vi räknar ut det. 4 minus minus 5, det är ju 9, upphöjt till 2, plus 3 minus 0 är 3, upphöjt till 2. Roten ur 81 plus 9 är roten ur 90. Och då hade vi testat och slagit och det blev 9,5. Så ibland är det lätta siffror som man kan räkna i huvudet, ibland kan man inte göra det. Och då kan man ju faktiskt slå in alltihop på decimos om man, eller på geogra om man vill. Så det var två varianter. Vi räknar de två igen. Har vi punkter? 5, minus 1 och 8,5. Då ritar vi in dem. 5 steg åt höger och ett steg ner. Så där har vi en punkt. 8,5, 8 steg åt höger och 5 steg upp. Den har vi där. Och så ska vi räkna ut avståndet mellan dem. Och då
kan man göra en rätvinklig triangel. Och vi har Pythagoras. 3 bred. 1, 2, 3, 4, 5, 6 hög. Och avståndet. Så D2 är lika med 3 upphöjt till 2 plus 6 upphöjt till 2. 9 plus 36. D2 är lika med 45. Och det är roten ur 45. Ungefär. Vadå? Ungefär 6,7. Med avståndsformen så får vi alltså roten ur x2. Och då har vi 8 menar jag. Det vill säga x-koordinaten från den andra punkten minus x-koordinaten på den första. Upphöjt till 2 plus y-koordinaten på den andra som är 5. Minus y-koordinaten på den första som är minus 1. Upphöjt till 2. Vi har alltså 3 upphöjt till 2 plus 5 minus minus 1 är 6 upphöjt till 2. 9 plus 36. Roten är 45. Ungefär 6,7. Sen har vi faktiskt ett tredje sätt också. Om vi har tillgång till GeoGebra som vi ska kolla på. Och då kan man ju faktiskt göra så här också. Att vi kan skriva in de punkter som vi har. Det vill säga en punkt är 5, komma, och nu är det komma och inte punkt. Trycker vi enter och då kallar den punkten för A. Då ligger den där. Och så sen gör vi en 5. Enter, då får vi en punkt B. Ska vi se vart den ligger någonstans. Och då har vi fått 2 stycken. Nu vill vi ha avståndet mellan A och B. Då kan man ju faktiskt bara skriva avstånd om man vill. Avstånd. Och då tar vi punkt och objekt. Och då skriver vi bara, jag vill ha mellan A och B. Och då blir det 6,7. Då mäter den avståndet själv. Så det är ett tredje sätt att göra det. Vi skriver att GeoGebra avstånd. Ett bra kommando. Vi ska göra en lite svårare uppgift här också. Och här ska vi ta och rita. Punkten 3, A ligger lika långt från Origo som från punkten 1 och 5. Okej, så Origo spelar roll här. Origo vill vi ha med. Sen vill vi ha 1,5 och den har vi där. Så de två punkterna är med. Sen har vi en punkt som ligger på 3, A. Det vill säga den ligger 3 steg till höger. Så den ligger någonstans här efter den sträckade. Vi vet inte riktigt vart. Vi sätter bara in den här någonstans. Låtsas att den ligger där. Så där har vi 3, A. Här uppe har vi 1,5. Och här har vi 0,0 som är Origo. Ja, punkten 3, A ligger lika långt från Origo som från punkten 1, 5. Så de där två avstånden ska vara lika långa. Vi kallar dem för D båda två. Ja, och så om vi tänker oss att vi ska göra avståndsformen här nu. Om vi ska ha avståndsformen på den här nere. D är lika med roten ur. Då ska det ju vara x-koordinaten minus x-koordinaten.
3 minus 0 upphöjt till 2 plus y-koordinaterna a minus 0 upphöjt till 2. Nu förenklar vi det här så mycket vi kan. 3 minus 0 är 3, så 3 upphöjt till 2 plus a minus 0 är a, så det är a upphöjt till 2. Och det här kan vi få till 9 plus a upphöjt till 2. Längre kommer vi inte där. Vi tänker oss samma sätt på det andra avståndet mellan 1,5 och 3,a. Så avståndet är ju alltså roten ur x minus varann, 3 minus 1. 3 minus 1 upphöjt till 2 plus a minus 5 upphöjt till 2. Vi förenklar så mycket vi kan. Roten ur 3 minus 1 är 2 upphöjt till 2 plus a minus 5 upphöjt till 2. Det kommer vi ingen längre med. Jo, vi kan göra kvadreringsregeln förresten. Det här är alltså a upphöjt till 2. Och sen tar man 2 gånger 5 gånger a. Minus 10a. Och sen plus 5 upphöjt till 2 som är 25. Det är lika med roten ur. Och då har vi ju 4 plus a upphöjt till 2 minus 10a plus 25. Det är lika med. Nu kan vi lägga ihop 4 och 25. Det blir 29. Så roten är 29 plus a upphöjt till 2 minus 10a. Och de här avstånden ska vara lika långa. Alltså ska ju det där vara lika med det där. Sätter vi upp det. Roten ur 9 plus a2 är lika med roten ur 29 plus a2 minus 10a. Och har vi roten ur på båda, då kan vi stryka roten ur. Roten ur. Då har vi alltså 9 plus a2 är lika med 29 plus a2 minus 10a. Ja, och sen då? Nu har vi a2 på båda sidor. Då kan vi stryka dem. Plus a2, bort med dem. Nu har vi minus 10a. Den vill vi ha som plus. Så vi flyttar ju över den till andra sidan. Och då vill vi inte ha 9 där. Då tar vi minus 9 på båda sidor. Då har vi alltså bort med dem. Då har vi 10a är lika med 29 minus 9 är 20. Då delar vi med 10 på båda. Så a är lika med 2. Så då har vi bestämt att a är lika med 2. Och den här hade vi inte tillgång till algebra. Sen vidare till mittpunktsformeln. Som också finns på formelblad. Då står att x-koordinaten för mittpunkten, det vill säga vi ska räkna ut mittemellan två stycken punkter. Vad har vi för koordinater mittemellan två punkter? X-koordinaten tar man genom att ta x-koordinaten för den ena plus x-koordinaten för den andra dela i 2. Och y-koordinaten samma. Man tar y-koordinaterna plus ihop dem och dela i 2. Så om vi ska bestämma mittpunkten på sträckan AB om koordinaterna A är 5,4, B är 10,8. Då betyder det alltså att om vi ska hitta x-koordinaten så ska vi ta x1 som är 5 plus x2 som är 10 och så delar i 2. Alltså 15 delat till 2 och det blir 7,5. Så det är x-koordinaten. Och då gör vi likadant med y-koordinaterna. Så 4 plus 8 delat till 2. 12 delat till 2 är 6. Så mittpunkten då är ju, om vi ska skriva det som koordinater, 7,5,6. Och på B. X-koordinaten tar vi x:en minus 20 plus minus 5 delat till 2. Minus 20
Plus minus är minus. Minus 20 minus 5 är minus 25. Delat till 2 är minus 12,5. Och så tar vi y. Då tar vi minus 25 plus 15 delat till 2. Minus 25 plus 15 är minus 10 delat till 2 är minus 5. Så koordinaterna blir minus 12,5, minus 5. Och då har vi hittat mittpunkterna som ligger mittemellan de där punkterna vi hade. En sista, lite svårare. På sträckan AB har punkten A koordinaterna 3, minus 2. Och mittpunkten vet vi, den har minus 1 och 1. Bestäm koordinaterna för punkten B. Ja, formlerna såg ut så där. Så vi vet, om vi kollar på x först. X-koordinaten för mittpunkten, den vet vi, den är minus 1. Då sätter vi minus 1 är lika med x1, det är ju 3, plus något x som vi inte vet, delat till 2. Ja, och så löser vi det där. Tar vi gånger 2 på båda sidor. Stryks dem. Så vi har 2 gånger minus 1 är minus 2. Är lika med 3 plus x. Ta minus 3 på båda. Så minus 5. Det blir x-koordinaten. Sen är vi likadant med y. Vi vet mittpunkten på y. Det är 1. Vi sätter 1. Det är lika med. Y-koordinaten för punkten vi har. Den är 3. Plus något y som vi inte vet. Delat till 2. Gånger 2 på båda. 2 är lika med 3 plus y. Minus 3 på båda. Vi får minus 1. Här är ju koordinaten. Bestäm koordinaterna för punkten B. Ja, B blir ju då minus 5, minus 1. Och då har vi bestämt den andra punkten. När vi visste mittpunkten.